Ladies and gentlemen, Dare Your UF gives you Catwalk. Thank you.
med Vega, va? Kom här allihopa, men ser jag att du är. Något som man dock inte lyssnar till här i lågbussen. Så snart ska jag gå från Telias centrum. Här är det flaggade utspelta, utöparna, skrolla svensk slager för att landa ut här. Men plötsligt tar jag in mig på bussen för. Hans Göran, vad tycker ni om äventyret? Ja då, man kan nog säga att det kommer att bli ett riktigt äventyr. Jag hoppas ju bara att Karaukemasin håller hela vägen. Ja, att vi inte får sö byrå. Ja, så har vi ju lite problem med hus så det. Det blir väl ett bök att stanna några gånger. Kanske redan i timon. Ja, så går han att köra i en sträck? Ja, då, till först, men vi kommer nog fram till att vi måste nog kanske ställa upp i dag, visst. Ja, just ja. Hur far vi? Här ska nog vara otroligt kul tills vi förväg från Tärjenstad. Jag har tört att uppleva er in i verkligheten. Hur har ni förberett er inför resan? Nå, vi har laddat upp med smörgåsar och dricka och så har vi strukit våra flaggor. Och riktigt rita med torspennorna. Spännande, spännande. Så kan ni även dekorera bussen med plakater? Jo, vi spänner upp detta lakanet och så skriver vi med torspennorna. Tärjegåsra! Jajamän. Norrhans Göran, jag ser att vi närmar oss en av byn. Har du planerat bussen själv eller har du navigator? Ja, vad tar vi riktigt en av byn? Jaha, nu verkar det som att vi har kört lite fel här och dessutom har kört till poliserna. Ja, nu blir vi stannade här. Ja, men nu är du? Norrhans Göran kan jag nästan säga att vi hänger löst. Ha, sätta den! Men det är med radio nu då? Ja. Så länge Hans Göran går ut till polisen här så tar vi och lyssnar till lite musiken. Ja, man kan nog säga att den här resan blev just dyrare. Ja, och dessutom sa konstapeln att om vi ska till Luleå och så är det närmare till Fabram Habara och där till Fabram Naobo. I många herrans år vapna motan sprutar ut sig okej klar. Jag får nog pinner med allt. Jag ska ha pengar mig tillbaks. Här är nog svårt att få pengar tillbaks för någonting som inte du har betalat. Jag vill inte klaga om på detaljer. I fan har jag räddat det går om nej. Men det ska vara svara på att banka löst som ni. Ja, oj. Jag ska få som rejt av mig riktigt. Du är en superbord hankiga löst som ni. Ja, oj. Var ni nog så stelspänt att ni vuxna?
Jag har bara sett mig med mig. Jag vet inte, det var Marius med dem. Herregud, du kommer inte där med mig! Var i hånda! Visst jag har det? Skålan! Det är det du har den nya nagelskannen som jag har läst om. Ska nu allting syns? Nu lär jag falla nu! Vad sa du? Nej, allting syns. Jag kommer inte till och med det hela, ja. Jag har en enormt strålning som kommer till den. Ja. Vad är det som ska klära upp sig? Tänk för att den är alldeles blygen, men tror du inte alltid vad syns? För att jag har lite ro i maga i flera dagar. Tänk om ni håller att jag går med skalsarna på mig. Una cervezas, por favor. Yeah, go. Tortilla burrito, taco fiesta. Jag vet inte, jag förstår inte någon mexikans. Leisnista, du gavna. Oj, saker. Måste jag ha vissa buntsemän då. Tänk vissa masin märka valinningen. Är det vad du vill? Ja. Ja, det är speciellt också. Du vet jag här nog. Ja. Det var min tur. Sen det bara att fråga mig så kommer jag att få dig. Vad är det här? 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 Det är stoppnästras alarm. Nej. Här är det missförstånd nu. Här måste du bara få in på samma sida. Ja. Jag säger att du märkte. Jag har inte varit rädd om. Jag är full av energi. Oh, you also have one. Nu ska jag inte vara dina drama att du är med. Kom nu! Thank you.
till ännu ett avsnitt och som annan. Jag har just lagt upp en kopp kalomill till åt mig. Visst är sommaren här. Solen lyser och geitinga idisslar och barva bräkar och bässa bukkis. Ja, nu är nog sommaren här. Som ni säger så har jag bott upp en hemmatt och i en mina två bjärk. Tänk vad enkelt. Hitt skulle ni nog klara av. Ni får bryta mig dit till ljud och filosofi. Ja, då har jag dit till Ligga och Lotta skadet. Nu ska vi faktiskt vara skadat upp. Pia och Olof, då de målar ledomigt. Jaha, Pia och Olof. Jag står det och målar och har det mysigt. Det är inte roligt i tänd och pensel, smekar trä och mål loftar i butto. Han loftar lite som limburis eller sådana smakko eller jag kanske bara mår på två tusen. Jag vet inte. Skå så enkelt det till mål. Hitt skulle nog vara klar och ro. Nå Pia, hon känner sig nu då. Då med ny färg och kontrast mot gammel vette. Får du till så underbar vette. Det är bara vilja krama om den träv. Ge upp ett glädjetyg. Så har ni ju det om vi mål i fred, min far. Underbart, underbart! Men det måste nog haft vidare mot nästa projekt. Ja, men... Är det sant? Jag skulle få tärn hjälp här, men då... Då är inspiration flör, och då är galet, då måste ju... Ja, men det är bara att skapa! Om inte svaret som är så dumt, då... Ja, det var jag på tjänsten på att ta vidare. Ja, men jag är också riktigt glöd. Vi har en steg som vi ska laga. En gåspring som jag har varit med i gräslöse maskrosbladet som det är helt tillbrinkat. Hitt kan ni nog allihopa laga. Prisätt det hittar ni som ramlar det. Ätas gåspringo. Men först ska vi förskåda här växthuset. Och växthuset är själv stickna ihop och gammel första karta från Norrbotten. Ja, jag såg nog vad och vill se vad du var så klar av här. Tänk vad enkelt. Du kan leka meduna. Du kan melone. Är det inte så att du kan sitta på tjänar inte? Ja, och du har sig. Jag tyckte mogen ändå efter att vi måste vänta en stund. Men jag måste nog bara sitta på samma liv. Vad ska du se? Vänta det här för att du inte är riktigt färdig. Jag har inga problem. Ja,
kan du säga? Ja, till vänster så ligger det. Ja, det är alla vänster. Ja. Ja, nu får ni skratt då. Säg om det är lätt. Om det är lätt? Nej, nu får vi hitta på något bättre. Det får bli ingenting. Det tog vi sitter och lämnar hästen. Ja, långt nu bara. Jag skulle aldrig ha väljat god så att jag skulle få båda till flin. Det fixar jag. Nå, båda! Ja, nå, vad säger du om? Gör det väl ej! Dra mig!
glömt oss. Daniel, nej. Förbannar du? Inte har du glömt oss. Räckt alla besvär. Väckas där. Vad är här? Jaha. Nå, men nå jag nå. Hej då. Kom med nu då. Pekka lär han att besvära. Så, stå med honom hemma. Hur som helst så sa att här var lite recept på Google och listor på dagordningen. Ja, nå vad ska vi nu ha? Makaroner, lalla. Vattnifärg, spiltenburk och falukor. Nå hit har jag ju sitt och det har kokat på Bornheimi i Uganda. Lätt som ett lätt. Plätt? Jag vill ha min plätt och servera på dronninggångsnutt. Har mina prinskorvi. Kungsörnen, hitte bra. Koka upp vattnet. Det här tar ju en stund här. Men om vi bara lägger lite. Vet du, disco måste börja köra i förkokat vatten. Jag skulle kunna koka samma. Åh, älskling, vad det är knepigt. Det är en riktig man av folket. Daniel tar fram korvi. Nå? Här ligger emot mina prinspiper. Oj, Victoria, vilken bakka! Fan med saxen. Ja, vi tar så in vid min sax så att jag hittar fiskar snart. Vad enkelt! Fyra deciliter makaroner. Ja, nu har många makaroner på en deciliter. Nu har vattnet färdig kokat, inte en kropp kvar. Är vi ganska slått i makaroner? Tillsätt makaronerna och salt, en teskop. Teskop. Tre skopar mellan. Vad är det knä? Har du med salten hit? Räck upp till halva slöjve. Daniel har gått till bordet med salten. Det räcker ju inte. Kocka var ju salt efter behagen. Han ser bra ut till. Victoria, du chansar. Men Daniel, vågar vi nog här? Vad spännande, han var nog ramad. Ska jag låta oss det bränt? Ja, här ska säkert låta oss det i Burimäe. Vi ska låta glasen stå. Ja, säg, ser du gari med kornen, älskling. Det var jättebra. Sallad, sallad, hej, viktigt med grönsakrätta. Fram kloret, skock, kokt och skriva då i små, små betona. Det här är ett. Jag tror så här. Nå, vi chansar. Saxa är lite spilt där. Men, ska klo. Vill du kan ta fram den kungliga servisen du så länge du kokar? Ja, så steg! Nu ska inte vi ha en dessert då. Jag ska vara så på prinsestort. Nej, då kan vi ha prinskorvi. Så får du nog inte ha prinsestort. Sprunga adelka. Nå no, ja, men korvi och makaronerna servera igen. Men vad ska vi avnytt för drycken i så härlig måltid? Ja, men här. Vi fick ju fast och champagne och pappa den sista var till Åland. Är det från Ålandsbåten? Han lönar inte sig till handel på taxfree med mig och kostar en halv miljon kronor. Nå, hur satsar det till procenten i? En flasko? Men maten smakar säkert bättre. Ja, men nu har vi i. Ja. Kära Victoria. För 9 minuter, då var vi hungrig. Jag ser fram emot dessa måltid med tillit och framtidstro. Och framförallt glädje till vår delaktighet. Det är Victoria. You're the salt in my life. Bad for my heart, but I like it. Mm.
aivan olet stora problemer med myndigheter, och skulle måste lära dem att sankas upp en genereningsvärtsa eller fara till flera brån för att få släppa sig på Zäbo. Men på samma Zäbo så får ändå se ut som ett sekundskåne. Tack på hela bygget får vara där och sejt för att vi får inte motsvara samma mängd. Jag hittade ju Alex Lärke. Och onöjd, då hushållet satsar flera tusen euro på ett funkar som vi ska hälla. Ja, men hon är här. Elga sitter mig på tomten när jag kommer att med. Då har jag någon idé på någon annan lösning då? No, herr ordförande. Om vi skulle vara sägs, att jag får sitta där den själva spridningsarealen. Jag var alldeles högre brakkost, men tog vi som på gott här ut eller på hyggorna radhus. Då, jag skulle väl antagligen hört en av kommunen då? No, ja, no, men ändå. Men, herr ordförande som vi såg, då vi skulle utvinna biogas för människoskåning. Han skulle få betalt att det kommer ett skån istället för att vi betalar ett övningsavgifte. Hur tycker du det här? Jag tycker inte riktigt bra, för högt och grönt bieffekter som våldig är hej vid oss tillsmässan. Att folk sitter och stannar hej och sådana mig, och vi ska råka till vårt citräck och hamna just citrin och ares, för att visste vad det finns. Jag tror att det skulle vara helt enkelt bäst i slutet, tycker jag. Du och jag som hade ju visat om mitt rejt på 50, eller du ska få en nymyntroll i förrädvålen. Nymyntroll, det här är ju bra. Kanske här skulle vara annan. Vi behöver inte få ner på henne med er, för att vi har här och vi har med oss en expert från Indien som riktigt har doktorerat i skolan. Så vi säger välkommen och ta hand om bajsdet. Tack, tack! Tack, tack för att jag fick komma. Som första punkt vill jag bara säga att bajs är svårsmält, därför kommer det tar. Jag har här med mig en toalett som jag själv har uppfunnit. Jag kallar den kakapulta och 3000. Funktionen är den att när man spolar förskjuts bajset i med till atmosfären med sådan hastighet att det brinner upp. Är det någon här i publiken som känner sig nödig så kan vi demonstrera funktionen. Ja, jag tunger nog på honom lite på babbra. Nej men kom upp, kom upp! Ge honom en applåd! Slå dig ner och tryck av! Jag godkänner ditt nas med lagavna levandis. Ta bort och bränn upp
Ja, rätt sida, men annars är det så här att hitta. Ja.
Jag bokar ett rym för en person. Jag förstår. Och vad namn är? Lindell AP. Apopeka. Apopeka? Ja. Ja, jag är redo. Ja, här så Steve. Du ska få välja mellan rym 213. Där finns i myggnätet och färg-tv. Men inte det ligger oss. Vill du röda ha sensa och vatten inte så väljer rym 13? No, jag tar här då. Här som de bara säger. Den man ligger med så bäddar. Nej, det borde inte. Ja, då. Ja, du lyckas ändå. Rym er rakt fram, varsågod. Tack. Åh, det kanske vänta lite. Jag ska bara handduksa av tvåla ännu. Jaha. Här som du bara säger. Gå inte och fäll med att tvåla i duschen. Grillnet i
det själv. Skulle bara hittas något söpa, skulle saken bara bättre. Snusade Finland hotade med generalstrejk på grund av bytt och kapslag. Tillfälligt snusade bara ettan. Politik. Svenska Centern har återvalt Peter Albeck till ordförande. Vi kan med samma avslöja att Wikileaks har kommit ut med att Peter har kommenterat Marie Kiviniemis räven och var bred. Rydde själv kommenterar händelsen så steg. Inte vad här var jag, här var Steffi Valino. Jutta Urpilainen har fått 7000 euro för att sitta med näst i förvaltningsråd. Då förstår jag varför var elpriset höjs. De gröna har givit som förslag till riksdagen att istället för att det begravas eller kremeras så folk borde börja komposteras. Vanhanen har boykottat S-gruppen. Han sa, ei hän mulla mitään S-kortti. Mulla on versu. Vaket reklaamella putsin enää kohta. Jaa, lukai mä stressa. Alttiinko kun mä oon säädäs, bones kun mä oon säitäs, ostrykus kun mä oon spedäs alttiin. Ja, det här låter precis som jag för några år sedan, men då började jag klä på bolda. Ja, stressbolda. Prova du. Wow, sen är det hur jag var avslappnad. Ja, det är ditt bästa av allt det. Du kan ju ta med dig på det vart som helst, då tar du tur i bilen, eller dig på båten, eller bara sitta där hemma i soffan. Otroligt. Varför har du på det? Nej, men på bygdens egen billiga butik förstås. Sportasi. Fotbollshall Italia har äntligen fått gräs i. Ordförande Högnav Johan kommenterar. Vi får se att fotboll är på liv och död. Men jag ska se att det är en värld. Vi på Tärja Nyheter kan ju konstatera att gräs är alltid grönare på insidan. Taika fortsatt puttaa fler olevan seuranskruun. Kruun nämmen kahoulin vann som gäll. Beckham hamnar under kniv i Åbo. Läkaren misstänks vara falsk. Här som är säker, är det tai Kokkola ruun? Typpis. Väcks det karta jylfes ne kaasi havallis toppa. De provar först med det tyypi. Här var bara till dra åt en ranse. Och så en glädjad nyhet. Gruvarbetare i Chile har äntligen sluppit an. Ja, här var man som ville skåda på här. 33 kar i samma håll. Och från något folk till klaga på askmolnet så har Eija Fjälla Jölkull beslutat inte till brist nu. Romänsk dykare har startat Eija community på nätet, Facebook. Nu slipper det sitta i snödriv och frus. Tillbaka inrikes. Järnhalsen Krumbe på nätet. De orkar inte jävina mig. Rättsmedicinsk obduktion ska flyttas från Kokkola och Vasa. Litsas fackombudsman Sten Dö har inte kunnat nås för en kommentar. Laddighet för Tärjebova. Köst har sig på stadsverkligheten. Äntligen kapitulärt så var det ett elevet